Inslaget presenteras av Mekonomens butiker och verkstäder i Västerås och LDL Media. Vi passar på att köra premiär utav våran downhill-säsong. Det är tredje året nu som vi har öppet, öppet liften för downhill på sommaren då. Och så cykelåkning. Ja, det kommer bli en nyhet och vi kommer göra bryggor som blir som drops kan man säga. På mitten spåret, det som var öppet idag då. Så att det kommer bli årets nyhet för downhillen. Hur ser det ut på cykelfronten här i Vebo? Har vi några duktiga åkare som är och nöter? Jo, men det är ett gäng som brukar köra. Det blir ju, nu, det här är som sagt tredje året vi kör och det blir mer och mer som folk som hittar hit. Och det är många utifrån Eskilstuna och Enköping. Men det finns plats för fler. Så att, och vi har ju uthyrningscyklar också och hjälmar och sådär. Så att det är jättekul. Och bara man får prova på det så då fastnar man faktiskt för det. Finns det fortsatta planer på att utveckla vidare här också även downhill-spåret? Ja, vi vill ju utveckla oss hela tiden så att vi får se. Vi har inte riktigt bestämt. Vi ska prata med våra killar som brukar vara här och åka, vad de har för idéer. Men som sagt, bryggorna och dropsen är ju i alla fall en sak som vi... Och lite mer hopp har vi hört att det vi vill ha. Ja. Hur tar man reda på när det är öppet? Ja, vi kommer lägga ut öppettider på både Facebook och hemsidan. Men det kommer bli varannan lördag och varannan onsdag. Hela sommaren då, ända fram till oktober. Inslaget presenteras av Mekonomens butiker och verkstäder i Västerås och LDL Media.